Bockjakten för mig den börjar redan i mitten på juli kan man väl säga, när brunsten börjar komma igång. Då vill vi gärna ut och spana, försöka se var vi har bockar någonstans, vad det är för några bockar. Och vi försöker ofta att locka in dem, för det är ju mitt i högbrunsten då, eller brunsten har börjat i alla fall. Och de kommer ofta in fint. Och ja, det är ett bra inventeringsverktyg helt enkelt att använda Nordic Row för att locka in bockarna och titta närmare på dem. Jag älskar de här sommarkvällarna och sommarmorgnarna. Det är ju så få timmar av ljus och viltet tar ju inte möjlighet att gömma sig speciellt väl i mörkret, utan måste ju exponera sig. Och man kan få fantastiska upplevelser, ibland upplevelser som man inte riktigt hade räknat med. Som i det här fallet, jag har lockat ut en bock till skogskanten, men han är lite avvaktande till mitt lockande här. Men då ser jag att där är en kronhinn som står också i kanten, och då byter jag till lite grövre ångestljud och vips så kommer hon farande ut med sin kalv och kommer riktigt nära oss. Och det här är inte helt ovanligt, och det är ju förmodligen att modersinstinkterna växer till liv med sådana här kronhinder. Jag har sett det på många andra kronhinder också, framförallt under augusti, en bit in i september kanske. Sen avtar de med tiden. Och de är inte ensamma om detta. Det kan även rådjursgetter och till och med harar reagera på de här ljuderna och komma till någon slags undsättning. Och hon är faktiskt så betagen av det här ljudet så vi blir knappt av med henne. Och de som känner till kronvilt, hur vaksamma och försiktiga de är i vanliga fall, så är det här ju, här står de alltså på en 25 meters håll och vi blir knappt av med henne. När vi är ute och inventerar bockarna och lockar på dem så passar vi ju naturligtvis på att locka räv också. För vi vet ju att det här är en så predator på allt småvilt inklusive rådjurskiddena då. Så när man får chansen så ska man absolut ta den. Första räven på Nordic Hazel. Skymtar den på rätt långt håll och så börjar vissla. Då börjar den komma rätt in emot oss. Så det. Jajamän. Vi går så här och ser vad det är. Jahopp. En liten tikvalp. Liten, för vi är en bit in i augusti här nu. Skulle vara lite större, så de måste vara sent födda. Jag har lite koll på att det här var en kull här i området, men det är här ju uppenbarligen nu. Så vi får nog hit fler gånger, för är det en så är det säkert flera. Om inte annars är det någon vuxen, om inte annat. Så att, ser man. Okej, okay. Då är det så pass mörkt så att vi får ta och börja ge oss hemåt. Och så är det äntligen den 16 augusti. Klockan är strax 5 på morgonen. Jag och Fritz, vi ska turas om att hålla i bössan och hålla i kameran. Och snäll som jag är så låter jag Fritz börja. Vi ska smyga ut på en mark som, ja, det finns bockar med väldigt fina anlag. Det här är en mark som ligger ganska nära där det förra världsrekordet, svenska världsrekordet, sköts en gång i tiden. Så generna finns absolut i området. Så vi försöker vara försiktiga med att skjuta rätt bockar. Och vi hinner bara köra ett lockpass i princip, så har vi en bock som kommer in som jag inte har sett innan. Och till Fritz stora frustration så vill jag inte att skottet ska gå
jag vill titta närmare på den här bocken i lugn och ro hemma på film för att se om det här är en bock som ska sparas. Och det uppfattar jag det som att det är. Jag tror att det här är en treårsbock med fin anlag som behöver ha en två år i alla fall till för att bli kapital. Men visst, det här är ingen exakt vetenskap och jag kan ha fel. Men han får gå vidare. Tills vidare. När de är i högbrunt så är ju bockarna, framförallt de lite yngre bockarna, inte speciellt smarta. Och deras överlevnadsinstinkter är ju inte på topp. Han ser ju oss. Även om vi har rätt vind och vi står i lövkam och så vidare, så ser han ju att det är något som inte stämmer. Och han tar det lilla lugna i alla fall. Och sen så får han syn på vad som visar sig vara ett par dovhindar. Och då sätter han ju högsta fart mot dem för att kolla om det är någonting han kan sätta på eller på sig. Då passerna är lämpliga för det så börjar vi oftast med att köra ett litet lockpass på räv för att ja, räv går före bock, så är det bra. Vi lockar några pass och vi blir inte av med den här bocken trots att han har märkt oss. Så kommer han in två gånger på lock för att kolla vad det är för någonting. Så han är riktigt radiostyrd. Här kommer han springande i vårt spår där vi har gått bara några minuter innan. Helt obekymrad. Så bockar som verkligen är högbrunst, de är inte speciellt smarta. Okej, då så har vi lockat här i morse. Fritz på morgonkvisten. Nu är det en jättefin morgon. Vi har lockat in ett par bockar och två bockar som vi inte kunde se ordentligt. Som vi ska göra ett försök till på antingen imorgon biten eller ikväll. Men nu är det eftermiddag och vi ska gå in här i skogen och locka. Jag tycker det är bättre att göra det på dagen. Så vi ska ta ett antal pass här i grovskogen och så locka ner mot lite kärrområden som finns här inne. Får vi se, där kommer något. Mitt på dagen så lockar jag gärna in i skogen, står i grovstam i skog och lockar ner emot kärr- och sankmarker där bockarna gärna tar dagläga. Men det är tämligen stendött. Vi lyckas inte med någonting mer än att bli grundligt utskällda av en bock som kommer in snabbt och utan chans till skott. När kvällen kommer så beger vi oss ut på fältena igen. Och nu ska vi leta efter en bock som vi har sett innan. Definitivt ingen jättebock, men jag uppfattar det som att det här är en bock som... Han är inte speciellt gammal, men hans anlag är inte de bästa. Det är lite dåliga taggar och hornen är lite vingliga. Så vi ska göra ett försök och se om vi kan komma till skott på honom. Och i kvällens absolut sista skjutljus, eller i alla fall kameraljus, så svarar han på vårt lock och kommer ut. Svårt han satte då. Ja, då lockar vi in en bock här i sista ljuset. Jag hoppas att det är den som vi har filmat innan och lockat in innan. I så fall är det den som jag vill skjuta. Det är långa vita spetsar, men ja, jag får in där så vi får gå och leta reda på honom. Vi körde i morse och hade en jättefin morgon. Flera djur inne, sådana här sparabockar som vi släppte. Någon som vi bara såg utan att komma åt. Sen
här i eftermiddag så har det varit stendött. Vi har kört 10 pass utan någonting. Jag till slut blev utskällda på ett ställe. Vi lockade in en bock som kom nära Tät skog, men han blev riktigt förgrymmad på oss. Sen har det varit lite tungt här tills den här kom nu då. Okej. Det var så. Jag vill ner och försöka hitta honom. Okidoki. Då har vi haft en lång dag idag. Från gryning till skymning. Ja, vi kom inte ut riktigt i gryningen för undertecknad har ju en förmåga att glömma saker. Så när vi nästan var fram på jaktmarken fick vi köra hem och hämta några prylar som var ganska väsentliga i sammanhanget, om vi säger så. Jag behöver inte gå in på några detaljer, men så vi tappade en halvtimme där på morgonen. Men annars så har vi kämpat på. Jag vet inte, vi måste ju ha en 20 lockpass ungefär. Och vi har släppt några bockar. Och några bockar som har lurat oss och någon som vi bara har sett skymta som inte har haft med locket att göra ens. Och här nu i sista ljuset då så kommer den här bocken. Den har vi på film sedan tidigare. Och han är, ja, det är i mina ögon en avskjutningsbock. Han har dåliga taggar, dåliga horn och dåliga för att vara i det här området. Och jag tror inte han är så gammal, men ja, jag tog beslutet i alla fall. Så då blev det en premiärbock. I år också. Så det var kul. Fin upplevelse som vanligt när man kommer på lock. Det ger en helt extra dimension till jakten, tycker jag, när man kan locka in viltet oavsett vilket vilt det är. Då gör hjärtat lite mer dubbelslag om man ser att de reagerar och börjar komma. Så är det. Då är det morgonen den 17 augusti och det mest spännande nu det är ju att se om det fortfarande är något krut i brunsten, för det vet man aldrig. Och se om det är några bockar som reagerar på vårt lockande. Rätt som det så ser vi en buske som blir ruskad riktigt ordentligt och då tänker jag ju först att det är en bock som revermarkerar, men det visar sig vara ett par mårdungar som har lekstuga och de är helt obekymrade om oss. Ännu en fin upplevelse så här på morgonkvisten. Men det är väldigt lugnt och stilla den här morgonen. Så jag beslutar mig för att vi ska byta mark. Vi åker till en mark med betydligt mer skog på. Svårare att överblicka. Men jag vill ta mig in emot daglägorna. För ju närmare vi kommer, där jag tror att bockarna är det, så lättare det att locka ut dem. Och den här marken är vi inte heller så noga med att spara bockar. Så som vi är på den här marken som vi precis har varit på.
har vi hållit på sen gröningen och haft en massa olika lockpass. Och vi har sett någon bock, men mest tonhjäl. Och nu så kommer en bock. Tyckte det var långa, tunna horn. Inga framtaggar. Så det inte var riktigt. Så vi får gå ner och kolla. Sen man ligger och kändes bra. Han hoppade till ordentligt. Så lockade vi in en get ju. Ja, hon kom direkt. Hon stötte vi. Ja, sen kom hon tillbaka på Kides kontaktläte. Och sen kom ju bocken på hetslätet direkt. Och sen fick han ju syn på henne. Så det var därför han vinklade ju. Ja, då vände han. Ja, så fick han. Men sen när du fortsatte locka rätt så stod han där nere igen. Ja. Så att, nej men. Pröva nu. Och kolla. Här blev det. Och här är blod. Och där. Och har vi här. Har vi så mer blod. Och mer blod. Grattis. Tack. Kul. Jag har ändå sprungit en 60-70 meter. Ja. Längre gick det inte. Nej. Nu har jag jagat bock i över 40 års tid och det är väl kanske ibland lite svårt att uppbåda den där riktiga jaktglädjen som man kände för. Därför är det ju riktigt roligt att få gå på jakt tillsammans med Fritz. Och få känna igen sig hur det var när man själv började jaga en gång i tiden. Och jag ser redan fram emot den 16 augusti nästa år. Och kanske få chansen att möta någon av de bockarna som vi sparade i år.